I den här uppgiften så har jag målarfärg och jag har en målarfärg som innehåller 2,5 liter, eller rättare sagt jag har en burk som innehåller 2,5 liter och den kostar, vad kostar den? Jo, den kostar 189 kronor. Sen har jag en burk som innehåller 4 liter och den kostar så mycket som 269 kronor. Hur många procent högre är priset per liter färg för 2,5 liters burken? Så om jag vet att 2,5 liter kostar 189 kronor, så hur mycket kostar 1 liter färg då? Så jag skriver då, jag fortsätter här så här, 1 liter färg. Det får jag om jag tar 189 dividerat med 2,5. 189 dividerat med 2,5. Så om jag gör det så får jag det till 75,60. 75,60 kronor per liter. Om jag tittar på den här 4 liters färgen så har jag 1 liter färg. Kostar då 269 delat med 4. Och om jag räknar det där så får jag det till 67,25 kronor per liter. Så det är billigare att köpa färg i stor förpackning än att köpa färg i liten förpackning. Och om jag då vill jämföra de här två literpriserna åt så kan jag ta, och då ska jag se hur många procent högre är priset per liter färg för 2,5 liters burken jämfört med 4 liters burken. Och då ska jag ta det här talet, 75,60, 75,60 och dividera det med det man jämför med. Och det är 67,25. I såna här jämförelseuppgifter så är det alltid det man jämför med som ska vara nere i nämnaren här. Och när jag räknar ut den här kvoten så får jag den till 1,124. Och det är någon typ av förändringsfaktor. Och det här är ju då en ökning med 12,4%. Så det här medför att priset för en liters färg som jag köper i 2,5 liters förpackning är 12,4% dyrare. Så svar, färg i 2,5 liters burk är 12,4% dyrare än färg i 4 liters burken. Så.